Hon var bara 14 år när hon slog igenom i Tre Kronor och blev Tanja med hela svenska folket. På ytan var hon den spralliga, duktiga tjejen som klarade allt, jobbade på kvällarna och pluggade och tränade på dagarna. Men bakom den glada fasaden så fanns en känslig och osäker tjej med svårt självskadebeteende som gick över i alkohol, droger och kriminalitet. Men på jobbet gick det bra, det var sommartoppen, Grammyskalan, Guldbaggen, men på det privata planet så flydde hon bara längre och längre från sig själv. Och mitt i alltihop så knackade det på dörren och det var polisen. Sanna fick fängelse för narkotikabrott och hela hennes liv låg nu i spillror. Nu har Sannas öde blivit föreställningen För mycket av allt i regi av Özz Nordgren. Varmt välkomna hit båda två. Tack. På din födelsedag och allt, Sanna. Ja, jag är jätteglad att ni är här. Ja, de får följa med ända in i soffan. För så här var det, Sanna. Det har varit stundtals enormt mörkt i ditt liv. Du har varit med om mycket fram tills nu. Mm. Som blev en bok. Ja, en bok som släpptes i höstas. Ja. För mycket av allt, precis som är här bakom. Och det var väl, alltså, det har varit så stegvis. Det började att jag började skriva av mig. Och det blev en föreläsning som jag hade några gånger. Men som nog mest var för mig själv. Men sen när jag hade den så insåg jag vilka reaktioner jag fick. Och det blev ett ganska naturligt steg att skriva en bok. Och sen så blev det ett ytterligare naturligt steg, som är svinläskigt visserligen, att gå upp på scenen igen och ta tillbaka skådespeleriet och allting. Mm. Men att göra en enmansföreställning som någonstans fanns på min bucketlist, att det ska jag göra. Om jag ska våga gå tillbaka till skådespeleriet, då måste jag ha gjort en enmansshow, för det är det värsta man kan göra. Men du sa reaktioner, starka reaktioner, Sanna. Vad kan det vara för reaktioner då? Men väldigt mycket igenkänning och väldigt mycket så var det alla de sakerna jag hade burit på sen jag var liten. Så här, varför får jag höra att det är fel att hälsa på en främling eller att vi ska bära familjehemligheter för oss själva? Eller att det är fult att gråta, men inte fult att skratta. Att vi ska hålla, du vet, vissa saker som svagheter för oss själva. Och jag förstod aldrig. Det gjorde bara att jag kände mig mer och mer annorlunda, mer och mer ensam. Och om jag någonstans vill att vi ska visa oss mer sårbara i samhället, så är det ju någonstans också att jag måste gå i bräschen för det. Hur läskigt det än var att visa sig så osmickrande som jag faktiskt gör. Det är inte som att jag har skrivit en bok eller gör den här föreställningen och bara kolla vilket liv jag har haft. Det är snarare så här, men jag känner att om det är ditåt jag vill, för jag tror att sårbarheten är väldigt mycket läkningen i världen, då måste jag också visa varför det blev som det blev för mig. Och det är väldigt mycket det jag vill belysa. Att det finns en anledning att vi hamnar där vi hamnar, så att vi inte ska döma varandra så mycket eller att se det så svart eller vitt. Att vi ser väldigt mycket symptom, men inte så mycket grundorsaken. Och för mig var ju grundorsaken ett mörker jag gick och bar på. Sen alla symptom var ju alla olika flyktvägar som behandlades väldigt olika av samhället. Mm. När jag var anorektiker och duktig flicka och modellade och var på tv, så var det så här, åh vad fint. Fast det är klart folk fattade att det inte riktigt stod rätt till. Men när jag sen många år senare hade samma inre mörker men gick på amfetamin dagligen och hamnade i fängelse på grund av att jag inte tagit tag i grundproblematiken, så var det som att ingen ville ta i mig. Men jag var ju precis samma person som innan. Och det är alla de här delarna jag insett att så här, vi måste prata mer om det. Och det bästa jag kan göra är att använda mig själv som ett verktyg för att någonstans belysa det att vara människa. Mm. Hur vi alla är. Och genom kreativitet och genom att få folk att skratta och gråta och känna igen sig, så kan någonstans kanske få en eller två människor bära med sig någon nyckel och bli inspirerad till att så här, jag kan också ta tag i mitt liv. För att förändringen kan vi bara göra själva. Mm. Ja, så är det verkligen. Alltså, hur kom du in i bilden då? Ja, jag såg hennes första föreläsning, tror jag. Och så sa jag, men den där ska jag regissera. Och innan boken och innan allting. Mm. Så vad sa var jag, men det som den där, fick du att kännas för den? Dels att det är jätteviktiga saker som hon berättar. Och dels är det varmt. Det är Sanna med allt vad hon är. Färggrann, väldigt smart, väldigt rolig, väldigt allvarlig också. Och det hemska som hon har upplevt, som inte gör så att hon gör sig själv till offer, utan tvärtom. Hon är en stor, stark, smart kvinna som står upp för sig själv och som står upp för vårt samhälle. Och det här måste då komma fram på något sätt. Och så kände jag när jag tittade på den, ja, men jag skulle nog kunna hjälpa henne att få fram till, ja, en jättebra föreställning. Mm. Och så är hon en fantastiskt duktig skådespelerska. Men hur tar man fram det på scen? Svinläskigt, sa du, Sanna, om att faktiskt stå där och prata om det här. Det förstår jag verkligen, för det är ju så blottande på alla sätt. Men, hur gör man där? Jo, men det här är ju då hennes historia och hennes berättelse. Och det är ju att få henne att förstå att de är viktiga. Att de är, så nu igår bråkade vi till exempel om en passage där som jag bara, nej, den här måste vi behålla. Hon ville inte behålla, till exempel. Alltså, är det bråka inom citationstecken eller bråka? Nej, men bråka, inte bråka. Men du vet, så här, vi är munhögs. Vi är envisa bägge två. Så där. Men det var verkligen viktigt att det kom fram. För det är väldigt hemska saker. Men också, det finns också väldigt roliga saker. Om man inte då
tar upp dem med hjälp av henne, då kommer du inte fram på samma sätt. Och då, det är bara hon som kan få fram det. Precis på samma sätt som det är bara en själv som kan hjälpa en till slut själv. Alltså på det sättet. Men vem har veto i en sån diskussion då? För det handlar om ditt liv, Sanna. Samtidigt så är det du som är regissören. Men jag tror att vi... Alltså det gäller ju också att propagera för sin sak. Mm. Alltså, och få den andra att förstå varför. Jag kan ju inte bara säga en sak och så, nej, nu ska det vara så. Det går nej, inte. Vi kommer väldigt bra överens i det. Och i och med att vi båda förklarar och vill samma sak så har det inte varit särskilt svårt att komma överens och förstå. Men det är den här delen som Öst pratade om som igår. Det är bara för att jag känner så här, men varför berättar jag den? Och det känns jobbigt för mig. Och jag sa, men just därför. För att du fortfarande inte riktigt förstår varför du ska berätta den. Men jag som utifrån sett ser den förstår verkligen varför du ska berätta den. Och då sa jag, okej, men då gör jag den. Och helt plötsligt kändes det bättre att göra den på något sätt. Även fast den har liksom varit svår innan. Och vissa gånger är det mest jobbiga och obehagliga. Det som är allra viktigast faktiskt att berätta, det förstår jag ju också. Mm. Och ta fram varje gång på scen. Många har gjort en enmansföreställning. Man har läst och hört om den här ångesten innan du väl ställer dig där och drar det här till. Ja, jag tror att mest ångest i typ december när jag var så höggravid och kände så här, gud, barnet måste komma i tid för att jag ska hinna reva. Jag bara, vad är för mamma? Du vet. Men nu är ju barnen med på turnén och allt är bra och jag känner att vi har mycket tid. Vi repade hela dagen igår. Vi kommer repa hela dagen idag, varje dag fram till premiär. Och det börjar sätta sig och det där ångesten är en drivkraft också och börjar bli till någonting väldigt roligt. Jag gillar ju att bara så här, köra. Alltså då mår jag som allra bäst. För nu vet jag, nu kan jag inte göra mer. Så det är ju inte bara ångest. Jag tycker att det är fantastiskt kul. Jag älskar att utmana mig själv. Livet blir så tråkigt annars. Men det är den där balansgången jag hela tiden måste hålla. Och det här är nog perfekt. Det känns jättehärligt att kastas ut på helt ny mark. Och börja hitta ny publik och se sig vad jag klarar av. Vi får ju hälsa på under repetitionerna häromdagen. Ska vi kika lite hur det såg ut? Mm. Från en natt till en annan. Så tog allt bara slut. Tack. Det är polisen! Han trodde att jag nojade som vanligt och väldigt lugn där han låg. Tack. Det är polisen, vi vet att ni är där! Mitt hela livs flykt hade nått fram till just det här ögonblicket. Och nu kunde jag inte fly längre. Jag tittade på British. Tog ett djupt andetag. Och gick och öppnade. Ja, det är starka scener på scen där, förstås. Mm. Hur känner du dig när du står där och får återuppleva den här situationen? För det var ju en vändpunkt för dig, Sanna, eller hur? När narkotikapolisen kom och knackade på dörren. Ja, det var en vändpunkt. Och sen ser det som att det är flera vändpunkter efter det när jag insåg att jag måste förändra och jag måste ta beslutet till förändringen och göra det här själv. Men där var ju den stunden då jag kände att äntligen så har någon sett mig. För det var någon slags fysisk vändpunkt liksom. Ja, så var det. Men jag insåg också att nu raserade hela fasaden och nu var jag på min botten och det är jag som måste ta mig därifrån. Men det var väldigt skönt att hamna där nere och äntligen kunna ta avstamp någonstans ifrån. Och det är klart att vissa delar är jobbigare att uppleva än andra och vissa delar har jag bearbetat mer för mig själv än andra. Men det ska jag nog bara använda för att lika mycket som att det blir nycklar till publiken eller jobbigt och roligt för dem ibland så blir det samma sak för mig. Det är väl någon typ av bearbetning också. Även om jag känner att jag gör det för att jag vill bidra med någonting i samhället så gör jag det också för att på sikt läka mig själv också såklart. Blir man ju jättenyfiken på de här nycklarna. Mm. Vad var det som fick dig att bryta den här destruktiviteten då? Får du se i föreställningen? Ja, men jag visste att du skulle svara det. Nej, men det är bra. 16 mars. Premiären. Och så Sverige. Nej, men det är väldigt många olika saker. Framförallt så var det insikten om att livet inte alltid blir som man har tänkt sig. Men jag började fatta på vägen att det blir oftast bättre. Men det är jag som måste förändra mig själv. Det är många som lätt skyller på att så här, men jag fick inte den hjälp, jag fick inte terapin, det var fel i skolan och det här hände när jag var liten. Då är det så här, men när ska du börja ta ansvar för att förändra ditt eget liv? Och det är de olika delarna som jag började pussla upp själv och gör än idag. Livet det pågår ju, men jag känner nu när det ändå är 9 år sedan som jag började jobba med mig själv så känner jag mig redo att berätta om det. Innan hade jag inte varit redo, för nu har jag ändå börjat förstått vad som har hänt på väg. Och jag gör det också för mina barn, för att de ska fatta att vara perfekt är inte att vara en supermänniska eller att inte visa sig sårbar. Att vara perfekt är att visa att jag kan bryta ihop och jag har gjort den här skiten och jag tog fel val ibland, men det kanske var rätt val för mig, för det är jag som idag sitter på de erfarenheterna och insikterna. Att jag tror att det är det vi måste lära till den yngre generationen, att så här, som jag sa innan, säg inte sluta gråta.
när du inte säger sluta skratta. Sätt inte en värdering i vilka känslor som är bra och dåliga, utan våga visa. Säg ja, jag gjorde det här valet, det kanske inte var det bästa, men det gjorde mig till den jag är idag. Jag är inte en sämre människa för det. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi slutar döma varandra, och det är en av de sakerna jag verkligen, verkligen vill förmedla. Som jag tror att många när de sitter där bara, uff, kanske känner igen sig och kanske också känner sig, men gud, jag är som hon. Både känner igen sig i det dömandet, men också i delar av min historia. Även om man inte har gått igenom samma saker, så kan man ha gått igenom liknande känslor som har bidragit till att man har hamnat på olika ställen. Enormt klok är du, Sanna. Alltså, ja, håller du med? Är det du också känner är det viktigaste som ni vill ta fram? Jo, men alltså, Sanna är ju inte bara Sveriges sämst klädda kvinna. Hon är också Sveriges sämsta dansare, vilket vi kommer få se i föreställningen. Ja, hon har fått ta hjälp av koreografer för att försöka bemästra sitt icke-dansande. Vilket går verkligen sådär. Men det är också det som är hon, både djupet och det här roliga, levnadsglada och så vidare. Och har man inte det, då får man inte den här levnadsvisdomen som hon besitter. Och jag tycker den här föreställningen, inte bara för att jag regisserar och att den är jättebra, den tror jag också är väldigt viktig. Jag tycker faktiskt att väldigt många par borde åka dit och titta tillsammans. Alltså tjejer och kvinnor och män borde gå tillsammans och titta på det här för att se också på hur vårt samhälle faktiskt kan... Alltså kan vara ur ett annat alltså, sätt att se på det. Så det är väldigt viktigt. Vad har du lärt dig genom att jobba med den här föreställningen? Då? Ja, men också att det inte var så dömande. Mm. Och inte, och jag har ju känt till Sanna i väldigt många år. Liksom, sådär. Och man har ju sett henne, hon går omkring som en jävla julgran och tänker, vad fan är det för jävla typ, tänker man. Men sen när man lär känna henne, hon är en fantastisk bra människa och medmänniska. Och väldigt viktig och väldigt viktiga saker att säga och väldigt rolig på scen. Mm. Väldigt bra skådespelerska. Jag håller med om allt. Ja, Sanna, bra. Du är fantastisk. Ja. Och lycka till nu. Det ska bli så du kul. Du kommer väl 16 mars? Ja, det gör jag. Ja, jag hoppas det. Det ska bli jätteroligt att se resultatet. Viktig föreställning för alla. Varmt tack för att ni kom hit till mig. Tack.